Ja, hallå! Välkomna till Gurkan Vlogs. Igår var jag på Swedish House Mafia, va? Och tänkte att jag tar och visar några klipp från konserten. Vi kan börja med ett klipp här från förbandet då. Vargas och Dragula. As long as I have to och Rhodes. Rulla klippet. Ja, ni kanske undrar vad jag gör nu. Jag är ute och går med den där lilla krabaten, va? En hund heter annars också. Solglasögon. Ja. Det var sol. Solen gick i moln. Ja, vi stod och väntade i 2 timmar 20 minuter innan de klev på scen då, själva Swedish House Mafia. Men det var ju väl värt väntan på då. Ja, det började med att spela några låtar som inte jag kände igen riktigt, men sen spelade de vad heter den? Leave the World Behind You. Och då tog jag fram kameran och filmade lite. Sen spelade de Greyhound och ja, sen på slutet kom vi till Save the World och Don't You Worry Child och de klassikerna. Vi rullar klippet på Leave the World Behind You och Greyhound. Ut med hörlurar i här, men jag tänker att mikrofonen från hörlurarna, oj, ja, nu kanske det var dåligt ljud där. Jag tänker, är bättre än mikrofonen på telefonen, så om det är dåligt ljud, det kanske blåser lite också. Vad vet jag, det känns som det. Jag vet inte hur bra mikrofonen är, va? Men det får vi se när jag kommer hem och redigerar. Ja, det var bra låtar, bra drag där. Det är lite skakigt också, jag ber om ursäkt för det. Man står ju och hoppar lite och gungar till musiken. Ja, det var riktigt mäktigt när Don't You Worry Child och Save the World slog på när de drog ner själva rösterna på högtalarna och publiken fick sjunga. Det var nog bland det bästa, va? Vi rullar det klippet. Who's gonna save me? Who's gonna free me? Tonight.
in my father's hands. In a happy home, I was the king on your golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the song. Klassiker också, Reload va? Det var, den hamnade mitt i ett 7-minuters klipp. Lite långt kanske, jag kanske klipper ner det, vi får se. Vi rullar klippet. Remember.
sak som var lite coolt var det var ju att de hade ringar i taket med Swedish House Mafias symbol och tre prickar i rad. Och de började ju då brinna va, i början av låten Antidote kanske. Jag vet inte, någon av de två. Antidote. Ja, det var också lite coolt när alla sjöng med där i den låten då. Man vill ju att solen ska börja komma fram va, men den, ja, dåligt med det där. Det är typ 7 grader ute så man vill ha lite sol så man blir varm. Ska vi se om vi kan få in hunden här då. Aska! Nej, det, jo då, nu så. Här kommer hon. Jäkla fart. Ja, hon vill bara ha godis hon. Vi rullar klippet på... Antidote. Ursäkt för clickbait-titeln. Det brann ju i arenan men det var inte liksom farligt. Det kan bli ett samtal sen och inte för att någon bryr sig kanske, men så här bor jag va, på landet. Massa åkrar och ensamma vägar. Ja. Jag vet inte om hunden har blivit en kossa för hon går och käkar gräs hela tiden. Men ja, kossor finns det också här längre bort dock. Det kan vi ta en kommande vlogg om ni vill ha ännu mer vlogs. Kommentera nedan om ni vill ha mer vlogs. Jag tror att om jag missat några klipp så tar jag lägger in dem här i slutet. Men jag tackar för mig och vi syns i nästa video. Ha det!
She calls her FHM. She like my black LV. We spilling LPR. I got my APC. I'm in my BRBS and my night SBs. Raving with SHM. London to NYC. I got my visa and my visa. And Diva and Medina. Bitch, I'm up on the guest list with the Swedish House Mafia. You can find me on a table full of vodka and tequila. Surrounded by some bunnies, and it ain't fucking Easter. I wake up in the morning with a Marcus or Vanessa. With a girl that like a girl, and it's Zeno and Rio Tivo. If you make this a morning, then boy, I must be Zeno. And that's not the procedure for my
kom på lite mer saker jag kunde säga. Va? Jag har, det är så att pappa har ju en DJI Mavic Pro som en drönare då. Om ni vill ha lite coolare vlogg också kan jag försöka ta med lite drönarshots. Jag har inte sagt det i någon video hittills tror jag faktiskt att ni får gärna prenumerera om ni gillar min kanal. Det finns ju en röd knapp här någonstans va? Det är bara att klicka på den och sen ringklockan spelar inte jättestor roll. Kanske. Jag klickar i alla fall, så fort jag kommer in på YouTube så klickar jag på prenumerationer som man ser. De man följer faktiskt, vad de har lagt upp och inte massa rekommendationer som leder bort den. Ja. Sen var det nog inte så mycket mer. Kvaliteten är inte så jättebra kanske. Jag filmar med min iPhone 5S. Så det kanske är skaplig kvalitet. Jag vet inte. Ja, vi ses i alla fall nästa video som jag sa förut. Ha det bra. Hej då. Dansa. Ja, där har vi den. Där har vi den. Och aska. Snurr! Ja, det är ju underbart. Vilken cirkushund. Ska vi testa en sån här också. Sitt. Sitt. Ja, duktig. Och så kastar jag. Åh, hej! Ja, men nej. Snurpligt. Vi rullar klippet på Antidite då. Vi rullar det klippet. Rullar klippet. Vi rullar klippet på Leaderboard Behind You och Greyhound. Vi rullar klippet.